som blinda tiggare gör. En folksamling kommer och rykten om Jesus han hör. Han ropar till Jesus, förbarma dig över mig. Och Jesus rör vid hans ögon och säger, nu hotar jag dig. Jesus säger han makt, jag vill lära hans namn, det står över allt annat. Han kan förvandla din situation och varje person där du ber. Allt är möjligt för Jesus säger han makt, jag vill lära hans namn, det står över allt annat. Han kan förvandla din situation och varje person där du ber. Allt är möjligt för Gud. Paulus red mot Damaskus med ondska i sin blick. Men hans liv blev förvandlat när han ett möte med Jesus fick. Och han reste från land till land med budskapet han hade fått. Och han kom med liv och glädje där det var mörkt och grått. Jesus säger han makt, jag vill lära hans namn, det står över allt annat. Han kan förvandla din situation och varje person där du vet. Allt är möjligt för Gud. Paulus och Silas blev satta i stocken, längst in i ett fängelsevakt. Börjar prisa Jesus så att plötsligt hela jorden skall